Nej, men alltså typ att man... Nej, kommer en helt sjuk låt. Det kommer en jättekonstig låt. Och så... Så bara får du efter skölden hela datet. Och så klipper det roligaste typ. Ja. Pojan Karimi. Han är inte ball för det där. Och detta händer alltså under påfågelmöte som vi har på söndag. Vad som helst händer på våra möten. Det kommer det bli som en dokumentärfilma typ. Men typ, kan vi inte få med lite sådana... Kan vi inte få med lite profiler som var det? Lite Göteborgs profiler liksom. Ja, men då ska vi ha, då ska vi gå runt och fota. Då ska vi gå runt och fota. Och de kommer väl. Och nu kommer Joakim. Alltså så här, jättesjuk idé nu. Kanske helt fel, men så här. Hej! Ja, men det ska vi lägga in innan det. På 2010. Det är väl det första intervjuet. När är det freeze frame?